Okej, då så. Då är vi på en tämligen enslig 50-sträcka. Det vi ska göra nu, det är att öva tvärnitningar. Effektivbromsningar heter det på lite finare språk. Det kan man göra på två sätt. Ena sättet är, om du bara vill ha reda på bromssträckan, då kan man säga så att du kommit upp detta i en 50-väg, kommit upp i 50 km/h, så kanske vid en stolpe, sån här lampstolpe, där börjar jag tvärnita. Och sen får vi se hur långt vi kasar. Man kan också göra så att om man har med sig till exempel en handledare, så kan den handledaren helt plötsligt säga tvärnita. Då får du med reaktionstiden och sträckan plus bromssträckan. Och de två, om vi plussar ihop reaktionssträckan och bromssträckan, då kanske ni känner till, då får vi ju stoppsträckan. Så i det här fallet så tänker vi börja just med att upp i 50 km/h, och när vi kommer ta någon lyktstolpe och tvärbromsa. Jätteviktigt nu när man sätter igång och tvärbromsa, det är att titta bakåt innan ni börjar tvärbromsa. Eftersom vi får ju absolut inte orsaka en olycka bara för att man ska öva den här. Och poängen är helt enkelt att naturligtvis få stopp på bilen så effektivt som möjligt, men också känna av och till viss mått också höra, beror på från bil till bil är lite olika, när det här ABS-systemet sätter igång. ABS betyder Anti-Blocker System, eller då låsningsfria bromsar på svenska. Så vi kör väl iväg här då, upp i 50 km/h, och sen så vid någon lyktstolpe kommer jag att trycka fullt på bromsen. Så upp i 50 km/h. Där har jag 50, och då säger jag 3 stolpar härifrån. Stolpe nummer 1, stolpe nummer 2 och stolpe nummer 3. Där trycker jag fullt på bromsen. Där först stannar vi. Och då är det ju bra att jag vet om att det brukar vara 50 meter mellan kantreflexstolpar på en landsväg och 25 meter mellan lyktstolparna i tätort. Så vi hade nästan 20 meters bromssträcka. Normal bromssträcka i 50 km/h brukar ligga på cirka 10. Så vi har alltså dubblat bromssträckan nu på grund av vinterväglaget. Jag hoppas att ljudet från bromsarna, kom fram. Men jag tryckte fullt på bromsen. Så att, ungefär dubblad bromssträcka på grund av väglaget. Och det är ju inte lyckat att göra en tvärbromsning mitt i en korsning, så att det ska vi ju undvika, synnerhet som det är varning. Ska vi se här, den sista lyktstolpen där, så ska vi se. Och då får vi ner för spacket, då händer det också grejer. Nu trycker jag för fullt på bromsen. Där stannar den först. Och nu hade vi alltså nerförsbacke, och nerförsbacken påverkar så att bromssträckan blir ännu längre. Får jag också möjlighet att använda mig av helljuset. Som ni ser det här halvljuset, så är det lite nertonat till vänster och lite mer upp till höger. Det får vi köra högertrafik för att få med då just dikeskant och trottoarer i en stad. Men helljuset, ja, det är helt och hållet. Det är lika mycket ljus på vänster sida som på höger sida. Att det lyser mer på vänster nu för det är för att vägen svänger. Och med helljuset på kan man också se all snö som faller. Sen får man inte lov att lysa med helljus in i fastigheter, tåg, båtar, skepp och så vidare.
Det finns många regler kring helljuset när man inte får använda det. Nu ser vi kan vända runt här och komma tillbaks. Trafiko hjälper dig med varje steg till körkortet. Boka körlektioner, kurser och plugga teori direkt i mobilen. Ladda ner Trafiko-appen och spara 1000-lappar jämfört med en traditionell trafikskola. Ja, nu ska vi göra samma eller liknande bromsövning som vi gjorde innan. Den stora skillnaden är att jag har en passagerare med mig som kommer någonstans där jag inte vet om skrika på mig att jag ska tvärnita. Det betyder att jag vet inte exakt när det kommer att ske. Då lägger jag ju till min reaktion och sen så från det att jag trycker på bromsen då börjar bromsningen. Så då är reaktionssträckan först. Jag hör någon skrika, tvärnita, det tar en stund och sen trycker jag på bromsen och till bilen står still. Så då får vi alltså med den så kallade stoppsträckan. Hoppas ni hängde med på den. Ja, vi rullar iväg så får jag väl se eller höra rättare sagt när min passagerare här tycker att jag ska tvärnita. Som sagt, är det trafik bakom bilen kommer jag inte göra det. Så att det får aldrig bli farligt detta. Så det är 50 vägar, rullar upp i 50 km i timmen, vilket jag har alldeles strax. Där. Nu kör vi 50 km i timmen. Stopp! Där! Och då fick vi, lite, var nog rätt så, det blir ju så här när man någonstans vet om det mentalt så är man lite mer beredd. Men så är det ju inte i verkligheten när du är ute och kör och så springer du ut en älg på vägen. Så att vi fick inte så värst stor skillnad faktiskt. Men jag tror att ni hoppas att ni förstår poängen med att det här kan man faktiskt testa. Så att man kan se skillnaden lite tydligare. Jag tackar så mycket för passagerarens insats. Så då har vi visat lite grann om hur man kan göra när man ska övningsköra tvärnitningar. Men glöm aldrig, titta bakåt innan ni börjar bromsa. För det är inte meningen att ni ska orsaka en olycka och bli påkörda i bagaget för att man tränar en sån här grej. Utan en lugn avsidesväg, så lugn som möjligt i alla fall. Lycka till!